det briefing time. Briefing time. Och vi har kommit nästan halvvägs. Vi ska bara igenom dagens uppdrag också. Så har vi halvtid. Och då blir det sidbyte. Nej, varsågod, jag skojar bara. Ska vi se. Dagens uppgift. Anfalla Chem Weapon Storage utanför Palmyra. Och om det skulle behövas även anfalla mål 2 som är en skadd. Ett skaddförråd strax nordost om det första målet. Det är samma rules of engagement som tidigare. Och det finns no-fly zones och det ska vara rysk aktivitet i dem. Så stör ej. Det är molnigt idag så att det kan bli svårt att få visuellt på målet, men ni får göra så gott ni kan. Molnbasen är 5000 fot. Det blåser lite granna, 8 knop ungefär. Och temperaturen är bekväma 26 grader. Vi kommer starta klockan 5 på morgonen, så det kommer vara mörkt i alla fall en 30-45 minuter. Och jag har räknat med ungefär 90 minuter tills vi är klara. Men förmodligen kommer vi inte behöva hela den tiden. Vi har en flight som är Strike. Det är Hornet Flight. De har 500 pounds J-dams på vingarna. Sen har vi en Seed, det är Rattler Flight, som ska gå in och suppressa SA-2an främst som finns nere vid Palmyra. Men det finns även en SA-3 och lite annat bös där nere som kanske behöver, som man kan skjuta på. Som stöd har vi Sting Flight som är CAP och Venom Flight som också är CAP. Så att det är ju deras jobb att hålla fienden borta från, fiendeflyget borta från oss. Vi hade en plan här och jag föreslår väl en smärre ändring. Planen var att Sting börjar med att rensa norra delen av Cypern, eller Syren på fiendeflyg. Medans övriga tankar på Gaziantep. Nu har jag testflugit uppdraget och med F-16 i alla fall när man kommer ner till Palmyra så är extra tankarna tomma, men man har fortfarande fullt internt med soppa, så man har ändå en viss tid på sig där nere innan man måste vända. Så om ni vill så kan vi ju skippa tankningen utan helt enkelt köra en startordning från Incirlik och sen köra holding pattern över Gaziantep om det skulle behövas. Finns inte en risk att Hornet ändå behöver komma in senare så att de kanske kan tanka? Jo, det finns ju en viss risk. Men det är också sådär att medan vi är nere vid Palmyra och skjuter mot SAM-sajten så kommer ju den vara lite suppressad. Sant. Och då skulle Sting kunna vara, eller vad säger Hornet, kunna vara med ner och cirkla över. Jag har lagt upp på kartan så har jag lagt upp nordlig zon, en sydlig zon som man kan liksom hålla sig inom och cirkla inom då. Så att alla har liksom det på sin karta, finns på FTI-kartan och finns på översiktskartan här, nästa sida. Och där skulle ni kunna hålla er tills SA2 antingen är alldeles för ockuperad med oss eller utslagen. Då skulle ni också kunna målspana därifrån. Se om ni kan se målen och börja dela upp dem mellan er. Så att ni inte liksom flyger in över målet och sen börjar liksom leta och ha er. Utan ni kan ju göra det från en bra bit bort. Försöka hitta hål i molntäcket kanske och sådär. Ja, tätt börjar taxa.
Into Lixing Flight, taxa banan 8. Så Highlife, det är bara att följa lämmeltåget och Hornets. Ja, jag är på väg bakom. Lämmel Flight, taxar. Tower Rattler taxar banan 05. Okej, så klockan är 5 på morgonen, så det kommer bara bli ljusare här efter. Det är bra. Jag håller här och väntar i så att tankflygen får dra iväg. Insurix Stingflight håller kort på 05. Vänta på att tankflygen får dra iväg. Kolla datalänk och IFF. Banan Flight, taxa banan 05. Ja. Zurich Tower, Stingflight, ta banan 05. Okej, okay, Highlife. Rello Flight, invänta Stingflight, banan 05. Vi låter dem dra iväg först och sen så startar du och jag i roten. Det låter bra. Vi sticker tillsammans, du och jag, Ted. On your mark. Insur Lixing Flight, vi sticker. Skakig lift-off, men jag är i luften. Perfekt, jag viker av åt höger här direkt. Då drar vi iväg här, Leif. Ja. Ja, Pagan, kommer bli lite svårt att hålla, men vi har inte direkt siktat på att flyga roter perfekt hela kampanjen ändå. Denna flight line upp banan 05. Nej, bara vi håller ihop så att vi är i en samlad grupp sen när vi är vid kampområdet. Jag lägger mig på typ 350 knop här. 5 graders stigning upp till 30.000 fot.
Rutte, du har MiG 29 alternativt MiG 21 riktning 245 18 nautiska och 173 20 nautiska. 244 går mot dig. Jag fattar inte, 244. Har du en höjd på killen? En höjd på hela 30 000 fot. Han går rakt mot dig nu. Yes, jag tappade honom från datalänken bara precis. Jag har honom. Ah, fan, jag tappade honom igen. Fox Ray. Shooter splash, okänt. Mother, finns några av mina kollegor kvar i luften? Net. Skippy finns kvar och Haggis finns där också. Finns ingen som kan hjälpa mig med snubben bakom mig? Haggis verkade vrida bort. Men Haggis... Shooter går mot er! 6 nautiska, höjd 8000. Går söderut nu. Skippy, riktning 3-4, 11 nautiska har vi okänt flyg som jagar Haggis. Stryf. Rabbit, jag är på väg in i området, så om de vill ha bort någonting kan du alltid dirigera in dem så att de, så att jag skjuter bort dem från deras sexa. Shooter. 118 grader. 35 tror jag det står. Den är din klockan 11, MiG 29. 36 000 fot. 188. Kvitteras, jag ser dem. Raptor flight, uppdraget utfört, återvänder till bas. Skippy är nere. Kvitteras 35, för jag ser honom inte. 35 kvitteras, 33 är snarare nu. Hej. 30 000. Är jag fått något? Hur står vi till med huvudmålen? Airfix styr norrut så du inte kommer rakt in i MiG 29:ans fält. Shooter får verkligen inte upp någonting på datalänken här. Haggis 275 15 nautiska hot. Höjd 22 000. SA2an bekämpad. SA2an är nere. Yes. Jag ser honom fortfarande inte, jag behöver hjälp med att få vektor till honom. Det är ju Airfix. Den är typ merge. Shooter. Shooter, du kan vänta, det kommer från Hama riktning 270 30 nautiska. 270 nu. 270. Tänk på min display, mother. Venometer borde ha en livbud. Sorry, det var Haggis jag såg på. Sorry, det är Haggis som har emerged, det är inte du. Och snor ut du bara. Ja, det har ju inte jag hört. Airfix, har du några luftvapen kvar? Jag blandade ihop dig med Airfix, förlåt. Du har en bad guy klockan 5. Svar ja, men jag har dåligt, inte så mycket soppa. Jag kan göra en 180 och se vad jag kan göra. Haggis 0,075 grader, alltså den är typ precis vid dig. Några nautiska bort.
195-2190 höjd 1700 stiger merge med Haggis där. Skjuter vår riktning 321, fienden är riktning 300, 23 nautiska, höjd 19 000, hastighet 500 knop. Det är Fenton Travitt. Weaver, kan du undersöka flygriktning 0 9 7 24? Okej, Haggis, tar du han som är där? Annars så get the hell out of Dodge, så skjuter jag honom. Weaver, Fox, tror jag. Undersöka, inte skjuta. Han var röd på HSD:n. Vi tror att det är transportflygplan. Skjut, ser du bad guy i riktning 34013 nautiska? Svar ja, jag har honom på länken, jag försöker låsa på honom just nu. Tätt, landar, Gaziantep, bana 28. Haggis, flyr du norr över så kan jag ta honom. Får ingen låsning på den jäveln bara. Skjuter du honom på radarn, va? Ja, men jag kan inte låsa på honom. Weaver, riktning. Nu har jag honom. 756 nautiska. Det kommer flera flygplan. Haggis, är du uppe eller blev du nedskjuten nyss? Yes, box free! Haggis blev nedskjuten. Det är bara du och Torb. Vi har fått 2-ship. Jag tror det var 2-ship i alla fall. Skjuter, har du skjutit? Box free! Skjuter, går riktning 140 nautiska, hjälp Airfix. Shooter splash 140. Shooter fuel state 8000, 140. Jag går med högsta fart. Airfix har honom där. Han är på din rakt fram. Yes, Fox 3. Är det Airfix som emerged med en tjomme? Det är korrekt. Airfix, det kommer en som är 20 nautiska bakom dig. Led in mig mot honom och låt Airfix dra därifrån. 7 nautiska finns en som går Airfix mot Airfix. Airfix, dogfight. Rabbit, ge mig vektorn till nästa bandit väg mot Airfix, så tar jag honom. Det är bättre så. Shooter 133 går nordväst 35 nautiska, höjd 7000 fot. Jag har ingenting på datalänken, jag har bara Airfix och hans motståndare. Uppvaktad av MiG 23. Jag är på väg Airfix.
Ligger det högt eller lågt? Airfix är på höjd 6000. Jag går ner till honom och hjälper till. 6800, bara 7400. Ja, Airfix ändrar höjd väldigt mycket. 5900 nu. Jag är på vägen i området, Airfix. Mix 29 hot nu, riktning 099. Yes, jag försöker få en låsning på honom, men han, det går inte. Weaver begär tillstånd av A4. Det får du. Riktning 209 hot. Weaver Fox 3 hot. Shooter Tally Fishbed. Shooter Tally Fishbed, jag går mot honom. Weaver Splash Mix 3. Airfix är nere. 280 Fox 3. Skjuter sen Fox 3 245 14 maltiska. Höjd. Splash. 1600. Repetera nästa riktning. 243. 243. Hot. Shooter saknar visuellt. Ja. Vänta, jag ser honom. Jag ser honom. Han poppar där. Riktning 265, 2 nautiska. Fox 2. Ja, allt. Fishbed. Där fick den jäveln. Och där fick jag. Bekräftar 29 000 fot.